Lär dig skriva dialog. Här kommer den första lektionen. Vi pratar om att driva, inte driva. Viktigt att lära sig. Men innan vi kör igång, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Här kommer den första lektionen i att skriva dialog. Men vi har berört det här lite tidigare också, nämligen i avsnitten om status och om undertext. Så när du tittar på det här klippet så rekommenderar jag dig att du går till de klippen och tittar också för där får du väldigt mycket kött på benen. Vad handlar dialog om? Det handlar inte så mycket om teknik egentligen. Det handlar om att vara intresserad av människor, förstå människor, hur de pratar men också hur de, vi, fungerar, tänker, är. Dialog är också något som används när vi författare vill gestalta människor liksom i direktsändning. När vi vill vara med dem, hänga med dem ett litet tag till. När vi, när vi vill vara med dem steg för steg. Så ofta använder man ju dialog när det händer något ja, psykologiskt mellan människor. Idag ska vi prata om att driva och inte driva. Det här är en väldigt stor hjälp när man skriver dialog. Och vad betyder det? Jo, det betyder att det är bra att ha en karaktär som driver dialogen. Det kan vara ett samtal som består av fem personer. Men det är ändå bra att låta en av dem driva. Sen skiftar ju det här hela tiden förstås. Så att när en har drivit ett tag då kan nästa person ta över. Och hur driver man? Ja, en person kan driva till exempel genom att fråga. Då betyder det att den personen kanske inte pratar mer än de andra. Men det är ändå den som driver på genom att fråga frågor. Hur var det på Rodos. Man kan också driva genom att vara engagerad i någonting eller vara entusiastisk. Nu, Det här är så himla roligt! Vad tog du för korv? Ja, du tog det. Det här med att driva, inte driva. Det målar ju också upp bilden av någon eller några som inte driver. Precis, och det skapar fokus åt en dialog. Att några träder i bakgrunden. Det behöver inte betyda att de är lägre i status. Det kan bara betyda att de träder i bakgrunden i den här dialogen. Det kan vara fem kompisar som pratar och det kan vara svårt att ringa in statusen. Då är det bra att ha en som driver åt gången. Fick du mer än något? Om inte så kanske du ramlar ner en lätt när vi gör en övning nu. Här är en dialog mellan två personer. Fortsätt dialogen och låt den ena bli mer drivande än den andra. Jag trivs här i Halmstad. Nu går solen upp. Klockan är åtta. Nej, det var inte solen. Som du märkte på den här övningen och den här dialogen som jag hade skrivit mellan de här två personerna så var det ingen som drev. Vilket gjorde att dialogen blev ganska ointressant. Det var svårt att engagera sig i den och det var svårt att se vilka de här personerna var egentligen. Vill man ha exempel på två bra kompisdialoger som funkar så himla bra särskilt för att en driver åt gången. Då är det Quentin Tarantinos två första filmer. Den första scenen är Reservoir Dogs och den andra scenen är Pulp Fiction. Gör gärna övningen och publicerar den gärna i kommentarsfältet här nere. Eller mejla inte till mig. Mailen står också här nere. Då återstår bara en sak för mig att göra. Att önska er lycka till med romanen.